Har du något att plocka i då? Har du någonting att plocka i? Här är pepp. Här! Här är en massa ägg. Ja, det är två stora bon här med ägg. Ja, jag hämtar. Ja, här får du göra. Här är mer ägg. Och här, mera. Börja där. Det är alltså två stycken. Ja. Plockar en då. Det är en flera. Ja, det är ett stort bo längre bort där. Vänta. Är det? Det är här. Ja, det är många där. Ola, god natt. Du kip ju. Så. Ja. Jaha, fångar. Du är sån som du äter. Ja. Vad heter hon? Mangda. Mangda. Min Mangda, oj. Men hon är ni, men jag är inte här på det dag ni. Stor är det. Det är på dig, men... Hå, man tar så man kräng, så att man inte har på dig, men... Jag är inte här. Det är svårt att förlossa. Ja, jag är inte här. Man är inte här, man är inte här. Thank you.
Först får man tvätta äggen. Ja, det var rena och fina. Och så vatten. Det är alldeles. Vanligt vatten. Ja. Det kokar ägg som vanligt. Ja? Det kokar ägg som vanligt. Det kan man koka ägg som vanligt. Fast det är inte... Hur länge ska de koka då? Om du kokar vanlig äggkicken, ja. 6 minuter, ja. Till exempel, du måste koka den där 8. 8? För det är skal. Ja, skal är lite tjockt så man får koka lite längre. Okej. Okay. Ja. Frukosten är klar. Det var inte så hårt skål på den här. Första gången jag äter... Pep. Panka. Pep. Har salt på det. Eller så du kan äta som du vill. Ingen skillnad alls. Nej. Mot vanliga. Ja, det är vanlig. Kyck. Oj, det är borta. Mm. Det är borta, det har ingen skillnad. Ja, det gör ingen. Aha. Mm. Det var gott.